All right, allihopa! Välkommen till video, fett kul att ha som ett dunder. Jag sitter här idag med de här två herrarna. Tjena! Du är med lite då och då bara, du hoppar in ibland. Ja, jävligt sällan. Ja, vad händer? Det är tråkigt. Det är tråkigt. Det är i Asien eller något, vart har du varit? Nej, du ser typ lite brun ut. Ja, det är det jag tänker. Har du varit på Solarieöarna kanske? Solarieöarna? Jag har inte varit på Solarieöarna, jag är alltid tänad och fresh. Du är nätitänad? Ja, nätitänad. Nej, men ni vet inte, jag hoppar in lite ibland och... Surprise, ja men det är skitkul. Sen har vi Daniel Gahari här. Hej, hej. Ja, alltid samma outfit i varje video. Ja. Idag ska vi göra någonting som halva YouTube-Sverige redan har gjort. Så shout out till alla som redan har gjort den här videon. Jag vet inte vilka det är, men alla möjliga har gjort det. Jag sökte på YouTube igår kväll, jag bara, okay, men hur många har egentligen gjort det här? Sökte jag, så jag fick fram typ så här 100 plus sidor. Nej, alltså alla har gjort det här. Och men, ni vet ju redan vad det handlar om, för det står ju i bion. Ja, det står ju i tittarna vad det handlar om. Men jag tänker så här, jag tror generellt att jag är fett bra på det här. Jag kommer gissa, alltså när jag kollar på vissa videos, jag bara, hur fan kan de gissa det där? De dumma huvudet, så här. Och vi ska gissa vad det är också. Alltså, nej, inte vad det är, inte vad det är. Jag kommer alltså, så ja. Basically vad det handlar om, det är att jag kommer ge dem typ kanske två olika ostar. En ost kanske kostar 400 kronor kilo och den andra kostar kanske 100 kronor kilo. Och då ska de gissa vilken som är den dyra, vilken som är den billiga. Och det är inte bara jag som ska ge grejer, utan vi kommer köra varannan. Så varannan person. Så alla tävlar mot alla. Vi tävlar om, ja exakt. Och man får ett poäng om man gissar rätt. Och man får noll poäng om man gissar fel. Och flest poäng... vinner. Ja, den vinner. 10 000. 10 000 kronor. Rödingar. Jaha. Från din ficka. Jaha, ja, det var ju jävligt. Ja, tack. Det där visste jag inte om, men... Lämna på en like på videon om du vill ha en till sån här del 2. Så kan vi göra andra grejer. Nu vart jag fett left on read här med min. Jag skulle göra en sån här, inte en sån. Så tack. Ja. Hur många likes vill du ha då? Det får du bestämma. 10 000 likes. Nej, men det kommer inte hända. Jaha. Vi får se. Okej, så här, 10 000 likes om ett halvår. Ja, vadå om ett halvår? Jag vet inte. Om den här videon går bajs, då får jag inte 10 000. Skitsamma, lämna en like på videon. 100 likes. Och det ni kan göra, det kan kommentera grejer till del 2 som vi ska testa så här och jämföra. Till del 2, alltså det kan vara allt möjligt. För det är rätt svårt att hitta på. Alltså, så här, det är jävligt svårt. Jag satt igår och försökte bläsa lite. Man vill komma på grejer som ingen annan redan har gjort. Det var rätt svårt, men vissa grejer vi har tagit idag har jag sett andra gjort. Så shoutout till er som har gjort det. Jag vet inte exakt vilka det var. Men jag har också en annan grej. Det är inte bara smaka idag. Idag är det också, du vet. Nej, det kommer komma en bonus i slutet. Ni kommer se. Men i alla fall, nu kör vi. Runda 1. Det här är fett... Läskigt. Ja, har du de här? Fladdermössoppa. Vad gör du nu? Ja, nej. Okej, okay. Så... Nummer 1, vi har faktiskt två olika typer av tandkräm framför oss. Men fy fan. Nej, det är ju, ja. Ja, men vadå, okay. Det här är inte ens äckligt, okej. Okay. Men jag är hungrig. Och jag kan säga att den här tandkrämen, du ser inte, hoppas jag. Nej, det har jag. Den här tandkrämen kostar så här mycket. Och den här tandkrämen kostar så här mycket. Okej, okay. Så jag ger er en sked, Daniel här, ta den skeden. Alltså jag tycker typ såhär, alltså bra tandkräm är fan gott. Ja, alltså gick fram med handen. Alltså är det bara jag som käkar tandkräm till kids? Hur fan ska man träffa då? Men du känner ju. Testa den där, se vad du tycker. Oj, nej, det var ju faktiskt svårt att träffa. Ja, det är det jag menar. Nice, kom tandkräm på hela mössan då nu. Jag sa ju att det var svårt att träffa. Okej. Okay. Ja. Ja, det här smakar som en Sensodyne alltså. Eller? Kan det vara Colgate? Nej, det här är så här konstig tubjävel. Okej, okay. Och här kommer den andra. Där är den, där har du din. Men hur har du lagt den nu? Är det... Vänta. Ja, exakt. Ah, ja. Ah, fan vad lång sked då. Okej, okay. Här är andra. Nej, fuck vad svårt. Ja. Var det svårt? Jag kan säga så här, det skiljer sig alltså ändå rätt mycket i pris. Nej, men den här är dyrare. Den här är bättre. Här man känner dyrare. Fan, det är mer så här dyrare, och... det är mer aromer. Ja, nej, men alltså nej, men det är man blir vet så här gnisslig i tänderna. Det är liksom... Ja, flor. Ja, men alltså det sätter sig mer. Den andra var dyrare. Nej, 100%. Den här är dyrare. Nej, den andra som jag smakade, den som jag smakade. Vad var det som lät i mig? Ja, nej, men det var det jag med gnissla. Vad lätt. Jag rasade kroppen, vad vidrigt det var. Eller vänta, är det här... Nej, fuck. Eller försöker han så här fucka med oss? Jag säger ingenting, jag sitter där bara... Okej, okay. Den som jag smakar nu. Den är dyrast. Okej, okay, så ni tror att jag har... Vänta, en fråga. Smakar vi på samma liksom? Den ja, vi... ja. Ni fick samma. Ja. Var tog min sked vägen? Du håller i. Den andra har jag lagt på en sked här. Ja, men jag vill ha den igen. Den andra nej, var... Nej. Va? Nej. Du måste testa igen. Nej, helst inte. Fast jo, man måste ju få jämföra emellan. Nej, alltså om det är... Ska jag vara helt ärlig, jag minns inte vilken som var Daniels och vilken som din. Så jag tror inte... Vill du riska och du vet så här. Jag har redan corona, så det är lugnt.
Okej, okay, vi gör så här. Jag räknar ner från fem. Ni ska säga samtidigt, okej? Okay? Vänta, är det antingen ett, det är den första? Nej, då ska ni säga om den första var billig eller dyr. Okej? Okay? Fem. Så, vänta, den första är billig. Den första, jag menar... vi ska ge svaret på om den första är billig eller dyr. Ja, det var det jag sa. Okej. Fem, fyra, tre, två, ett. Billig. Okej, okay. Se så här. Att ni båda hade rätt. Yes. Snyggt, okej, okay, kolla. Det här var den svarta, var den dyra. Men jag tänkte väl, jävlar. Fan vad cool. Vad fan är det här? Nej, men för det var det jag menade. Alltså, testa det var verkligen, testa. Man känner, alltså, du vet, den här så här. Du vet, när det gnisslar. Ja. Du hörde ju själv. Alltså det är jag hörde. Alltså, jag lovar, ni kommer säkert höra på cameron också. Nej, för man... vi har inga myggor på oss nu, så det kommer höra så jättebra. Men jag kan säga så här, jag ska hämta dem och bara... Den här svarta kostade 54 kronor. Ja, men det var fan... Ja, och den andra kostar 13 kronor. Vad fan har du gett i? Jag måste vara och köpa tankkräm faktiskt. Ja, det måste det, okej. Okay. Vad heter det? Hur ser du? Är det Colgate? Jävlar. Jag kan casha ut det på den här, för den var fan shit. Nej, vad fan, vad är det för något? Ja bro, det är billig versus dyr jäger. Ja, men det finns ju inte ens en billig jäger. Om du inte har köpt den där jägen vi såg i Danmark. Den här sjuka jäveln. Tänk på att jag ska köra hem sen också. Ja. Så här har vi ju det ni såg först. Och här har ni det andra. Jag kan ju hämta... Det här är ju det då. Ja, men du får ju säga vad det är. Så, ni kan börja med... Hallå? Ska du inte säga vad det är? Och jävlar. Vad fan gör du? Så, då kan du testa. Nej, men sluta, vad fan har du gjort nu? Okej, okay, ja. Jag får inte veta. Men du vill säga vad det är för något? Det är det, vi har ett exemplar av Evian-vatten. Och så har vi ett exemplar av kranvatten. Och båda står i kylen, lika glas. Så allting är samma. Och jag kämpar fucking skiten nu med i hjärnan. För du kommer ihåg vilket glas med vilket. Okay. Så, testa. Okej, okay, så det är vatten, okej. Okay. Ja. Jag vet vilken är vi än är då. Okej, nu kör. I would suck for this shit. Oj. Om ni har sett den serien. Nej. Även om det är okej. Okay. Alltså det är så okej. Okay. Ja. Men där var den. Och det här andra va? Ja. Vart andra? Jag tog inte samma glas. Det var lite skillnad alltså. Ja, men jag tror typ det var det. Lite skillnad alltså. Jag skojar inte. Alltså jag kämpar så mycket i mitt huvud för att komma ihåg. Jag känner noll skillnad. Men den första var alltså Evian, antar dyr. Vänta, fick vi samma? Ja. Ja, okay, ja, men den som jag drack nu var kranvatten. Fuck, ni fuckar ju typ mig. Va? Va? Ni fuckar ju typ med mitt eget huvud. Så du vet inte vad du har gett oss? Jo, det vet jag. Jag tror det. Ja. Du vet, vi märker det ändå till en jävla fall annars. Ja, men du vet vad du gav oss för första drycken. Ja. Nej, alltså det här är ju omöjligt. Okej, men gör en 3-2-1 första drycken om vi säger att den är billig eller dyr. Ja, det är kranvatten eller inte på första. Jaha. 3, 2, 1. Inte. Inte. Det var kranvatten. Ah! Vad fan? Nej, jag var kranvatten. Ja, för att testa. Det är kranvatten. Nu kommer alla kommentera. Ja, men jag vred på glaset. Det är helt fucking ont. Ah! Det här är... Det är... Fast, det, fast men när du har den här på dig... Ja, jag förstår vad du menar. Men det är ju mer eftersmak i Evian. Det är det fan. Den här var... Jag frågar, vad är det för smak du känner? Det här, ja, nej. Nej. Det där är Evian. Den är fan klarare också, tror jag. Mm. Alltså, jag menar, vad spelar det för roll? Ja, det var lite mer eftersmak. Ja, alltså du vet, den är kvar i slutet. Ja. Det är så här, den är kvar någonstans. Bergen är i. Ja, bergen är i. Det är ju det flyter. Ja, men jag kan hålla med lite. Ja. Det där är sjukt. Men den är pissvår. Den här var jävligt svår alltså. Men jag tror att om man jämför billigt och dyrt vatten, då tror jag man kan känna skillnad. Mm. Ja. Men alltså kranvatten. Alltså om vi har liksom typ, ja men, så här, någon, ja, det finns ju sådana här vattenflaskor som är svindyra. Alltså. Ja, men så här voss och sånt. Men, och sen finns det ju så här kranvatten som är skit så här, i storstäder som vi bor i, men alltså i stan, folk säger att... Nej, exakt, alltså här är ju vattnet jävligt gott, alltså så här, för det är från brunnen och allt det där, så det är bra vatten här, exakt. Du spottar ju. Nej, gör du inte. Nej, jag är kalanka på. Okej, jag fattar att det är glas här liksom, hörde någonting här. Det lät som att de ställer ner typ plast. Okej, okay, hörru. Det kommer från hörru, plats. Ner med den här, under bordet. Okej. Okay. Ingen på bordet, ner. Fan, inga lurar. Okej. Okay. Helvete, jag har... Här har vi den billiga. Här har vi den dyra. Testa.
Ja, just det, förlåt, här. Okej, okay. Får jag dricka? Ja, jag kör. Sa ingenting. Du, oj, den här blockade kameran. Så var det bara tyst. Jag bara, okej. Okay. Flytta dig på. Vi får dricka. Ja, ni får dricka. Nej, han har pissat i den. Jag känner det. Vänta, vänta. Det smakar ju inget annat. Okej, okay, no jokes nu. No jokes. Jag har inte druckit påsk. Vänta, i påskmusk och gymmet, det är samma sak va? Jag vet inte. Alltså, jag dricker inte sånt. För jag har inte druckit påskmust. Nej, alltså påskmust var så länge sedan. Jag drack påskmust light i veckan. Jag tror att det är lite unken smak i påskmust. Det får ni se, ni får reda på det. Alltså, vänta, okej. Okay. Ja, vänta. Alltså. Är ni klara? Fan vad platt den är, alltså. Jävlar. Det var äcklig eftersmak då. Ja, men den här är riktigt platt. Fast problemet är att den är typ varm. Så man lär ju kunna känna aslätt om den är så här. Ja, okej. Okay. Ge mig den andra, ge mig den andra. Ge mig samma glas, jag bara flyttar på det. Det här är... vad äckligt, det här är en billiga! Alla dagar i veckan! Jag kände ingen skillnad typ. Den här är billiga, alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan. Det här smakar bubbelvatten. Ja, det gjorde du fan. Ja, det gjorde du fan. Men alltså, jag vet inte bara... Nej, så jag känner, jag tycker det ändå var svårt. Jag tycker det är fett svårt. Men så här, finns det high-end påskmust eller... Liksom, det var då, det är alltid typ samma bara. Den här var, alltså sista var billig. Jag tror inte det skiljer sig jättemycket pris, för det är alltså påskmust eller så här, kola och grejer är inte dyrt egentligen alltså, så här, från början, förstår du? Ja, men det är ändå så här, det finns ju så här fin kola, du vet, så här, ja, just glas, det gör det. Sån här som kostar 5. Fast vänta, det här var väl ingen så här finare påskmust inte. Det var ju så här bara en vanlig, eller? Alltså, jag säger inget. Ja, den andra är den billiga alla dagar i veckan. Okej, okay, är ni beredda? Eller vad tror Samuel? Vänta, vänta. Säg inget. Den första ni drack. Efter tre ska ni vänta, säga vänta, att det är billigt. Vi ska väl alltid hålla käften om det här? Ja, egentligen. Ja, alltså, ni ska inte diskutera om det, för nej, vi tävlar ju mot varandra. Exakt. Och Samuel kände ingen skillnad nu, så han vet inte vad han ska känna. Samuel, trickshot då. Okej, okay. Ja, jag är väl redo. Okej, okay. Var den första som ni drack billig eller dyr? 3, 2, 1. Billig. Dyr. Alla har ryckat. Rätt svar är... billig. Nej! Lallar du? Jag bara... Den första som ni drack, det var den billiga. Den andra var den dyra. Finns inte på världskartan. Nej, alltså, jag vill bara motsatt för dig. Ja. Drick nu. Billiga, det var den första du drack. Det där är ju en standard, där man köper den här kärringen, vet jag inte. Tada. Ja. Ja, det här är ju godare. Den var det? Ja. Var den här godare? Ja. Va? Okej, okay, den här var svår. Men jag fick ett poäng, jag fick noll. Och nu är det min tur att välja nästa grej. Siri, spela på lite Roddy Ricch från Spotify. Är det Roddy Ricch? Spela upp Polo G från Spotify. Jo, det här är väl Polo G? Play Roddy Ricch, The Box. Sorry, I couldn't find Roddy Ricch. Hej Siri, spela lite Grecazo på Spotify. Hej grabbar, tjena tjena. Det vi har framför oss nu är lite ost. Så vi har en ost här som kostar så här mycket. Och den här osten kostar så här mycket. Så det är väldigt stor prisskillnad. Och nu är det väl egentligen upp till bevis vem som är mest konung när det gäller ost. Alpsig, vi börjar med den här, Alpsig. Om jag får din hand här, så fingrarna, känner du den? Ta den. Daniel, jag kan ta den åt dig. Upp med händerna, här. Upp med händerna. Ja, där, så. Ja, men vi ska inte käka hela den här, fy fan. Alltså, du får ta hur mycket du vill. Ja, det är första osten. Ja. Alltså, man måste ju kunna mycket om ostar och mat och grejer och... Ja, Alpsig, har du gjort alltså... en hemma plan eller? Jag tror Alpsig är jäkligt duktig med det. Där kommer du sätta nu. Om du ger mig den andra då. Redan? Ja. Okej, okay, vänta här. Jag ger mig också den andra. Här, lägg den här. Där då, okej. Okay. Jag vill äta upp okay. den sen kanske. Ja. Alltså det skiljer sig väldigt mycket i pris. Men det är två typer, det är två olika typer av ostar. Så det är... Jag vet inte, alltså det kan lura lite, alltså. Jag vill inte säga för mycket, men alltså... Alltså det är en som jag tycker är godare. Ja. Men jag tror att den som är äckligare, eller ja, mindre god, är dyrare. För att den har en typ konstig konsistens som jag typ inte gillar egentligen. Ja, jag fattar. Alltså jag tror att de mindfuckar mycket när det kommer till ostindustrin. Det är så här, det som är äckligt, det är dyrt. Jag tänker det också, desto äckligare det är, desto
desto dyrare är ja, grejen, jag gillar, det tror jag till en viss del, men det stämmer inte alltid. En dammig morbier. Okej, okay, men boys, nu har ni käkat mycket och nu har ni käkat lite båda olika. Och det vi lärde oss från förra rundan är att vi ska inte snacka med varandra. Ja, det där är billigare, det där är dyrare. Så nu, ni håller på er själva. Och så kommer jag räkna ner nu. Var den första osten... Eller, man kan, vänta, vilken fick jag först ens? Nej, man, ja, vi räcker upp en hand. Vi räcker upp en hand. Vänta, vilken fick... Ja, det är du som har fuckat upp med det här. Okej. Okay. Men nej, okay, nej, aha, lyssna okay. Nu. Om ni tror att den första osten var billigast, räck upp en hand nu. Okej. Okay. Jag hörde Daniels armknick alltså. Okej, okay, så ni tror den första var billig och den andra var dyr. Det är rätt. Båda rätt, snyggt, snyggt. Den här parmesanosten kostar 400 kronor kilo, vilket är väldigt dyrt. Medans den här osten typ 25 spänn, kostar 99 kronor kilo. Alltså parmesan är dyrt. Alltså. Ja, parmesan är väldigt dyrt, men det är det. Alltså, men det var inte godare. Den här, du bara grisar i dig. Ja, det är gott. Det ser jag. Nej, det är det fan inte. Det här är inte gott någonstans. Men vadå? Det är ju på pasta och allting. Ja, men absolut. I det alltså, sammanhanget. Men man är ju smulade. Are you ready? Nu har vi dyrt. Dyrt. Och billigt proteinpulver. Och båda smakar choklad. Det skiljer sig typ 100 spänn mellan dem. Per kilo? Per kilo. Ja. Och det är inte så att den ena kostar jättemycket, men de ligger liksom... Ja, det är mycket skillnad. Så vi får se. Så vi har det dyra, och så har vi det billiga. Man kanske till och med kan se lite skillnad på de här. Men det är så? Ja. Okej. Okay. Så nu börjar vi. Jag tror ni börjar med... Jag har inte druckit jättemycket proteinpulver mina dagar. Back in the days gjorde jag fan det. Så jag borde... Fast... Alltså jag har druckit lite. Jag vet hur både gainer med chokladsmak och... Ja, men det här är inte gainer, det är proteinpulver. Jag vet, men jag vet ungefär hur choklad... Det beror på med vatten eller mjölk. Vatten? Det vet vatten. Jag inte. Olja. Olja? Ge mig det. Vart är min då? Okej, här. Och ni dricker med sugrör. Okej. Okay. Ja, det är de här glasen. Ja. De här Tumblr. VSCO, mycket viktigt. Ja. Och nu säger vi inget här. Nu bara dricker vi. Du behöver inte dricka upp det. Fan, är vi gott. Ställer vi bort det här. Och Daniel har ju redan intagit nästa dryck. Jävlar, här går det undan. Jävla törstiga killar. Alltså. Första Billy. Men, käften! Åh, jävlar, sorry. Jag menar andra alltså. Billy. Jo, men jag kan hon här. Det är så. Ja, jag kan den här. Alltså det var ju mycket tydligare smak på den här. Tredje. Nej men okej, okay. Det var ju mycket, mycket mer... Youtube-video med dementa killar. Nej men det är instruktioner, kände bara... Okay. Du måste ju hålla så här så att du ser det här. Jag svär på allt jag säger. Okej, lyssna nu. Det var ett mycket tydligare chokladsmak på den en av dem. Ja, förlåt. Alltså väldigt stor skillnad. Jag håller med. Så jag antar ju... Samma. Att det kan vara göra. Ja, fast ja. Nu är det så här. Ja. Jag har mina aningar, men var det första dyr? Håll upp en hand. Jag kan meddela att ni båda har fel. Nej! Vad? Jag skojar. Ni har rätt. Aha, ni ser ju själva. Det här är den dyra. Alltså det är en helt alltså det här när jag också om ni kollar på hur de flyter. Oh, alltså när jag hällde upp det här, det är ju som liksom... Det här ser ju ut som liksom chokladmjölk, men det här är lite mer såhär... Det är lite mer shakeigt. Och det är blandat med vatten. Ja. Det här smakar bara lite choklad, det här smakar... Fast det smakar inte choklad, det smakar det typ... Smakar, det här smakar Dumle! Dumle! Ja men typ... Det är Dumle godisen. Men vänta, det här var den äckliga... Eller? Nej, det var... Nej, Dumle eller hur? Alltså men, typ... Men där blandar du med lika mycket vatten? Ja. Fan vad sjukt. Det är sjukt skillnad. Ja nej, men alltså man ser ju, om man kollar så här, hur mycket de... Du ser den här är ju, ja det här är ju fan, det är ju rent vatten bara, det, är, ja, det blir ju inget. Ser mycket. Och det är exakt lika mycket pulver och vatten i båda. Och det, man ska dosera på samma sätt typ. Det här binder ju på ett helt annat jävla sätt. Ja, ja. Då jag ser man, det här är ju billigt alltså. Det är fan, det ser ut som, det är kristaller i det. Ja, det är vita kristaller i det här. Det är ju fan det! De är typ pumpa i kreatin eller något i den där. Skälet till varför inte visar en påse, det är för att alltså, det känns ju dumt mot företagen som gör det här. Alltså, den här är ju inte sämre eller äckligare, alltså det är ju personligt vad man tycker. Och den här har fan vita pluppar i sitt proteinpulver, what the fuck? Men det lär ju vara kreatin typ. Var den billig eller dyra?
Den billiga. Det här var den billiga va? Ja. Mm. Alltså, ni, man ser att det här är bättre också. Om vad, eller är det bara jag? Det ser ut som sand. Alltså sand. Ja, ja. Ja. Riktigt sand ser men det ut som. Men sen kan det vara en fördel att det är, alltså, inte är så mycket klumpigt som det här. Det är ju mer lerigt. Så det blir ju liksom bättre. Ja, i och för sig. Ja, nu ska vi inte sitta och prata om det här. Åh, oh, jävlar! Det var fan mer lerigt här. Ja, oh, shit. Knall. Oj, oj, oj. Vänta här då. Okej, ska vi veta vad det är? Fan, vi kommer trickshotta det här som en... Åh, jävlar! Satan vad det luktar! Doftar. Så det ni ska dricka nu, eller ja, dricka, tja, kaffe. Och vi har det dyra kaffet här och det billiga kaffet här. Den jag här känner först. Massa aromer i luften här. Alltså väldigt mycket aromer som snurrar runt. Vad gjorde du med min axel? Ingenting, jag nuddade den. Det kan vara svinvarmt. Det är varmt som fan, okej. Okay. Jaha, jävlar. Fan vilken safety grej. Vad vänta, fan vad det känns. Var det varmt? Vänta, där. Han har inte smakat heller. Nej, inte det. Jag kan redan nu säga att... Säg ingenting. Nej. Jag dricker kaffe varje dag typ. Men jag dricker bara vanligt kaffe. Men är den jävla så här super expensive shit så... Ja, jag säger så här, nu är inte jag världens bästa kaffeblandare. Och det här är ju inte liksom lemurbajs från Afrikas savann. Men det är kaffe helt enkelt. Och det är liksom, om det är dyrt eller billigt så här, det får ni göra. Så här var typ, det här var gott typ. Jag vet inte fan alltså. Jag tror Alpsig är bättre på sådana också. Ost och kaffe, det där kan man. Okej, ja. Är ni redo för nästa? Ja. Åh jävlar. Tycker ni? Det är inte helt... Nej, vi har blivit prankade. Va? Det här är ett prank. Ja, vänta, vadå? Du gav oss samma kopp igen. Eller, va? Nej, men alltså det är ju smakar... Smakar du, vänta, smakar du på riktigt likadant? Nej, det gör du verkligen inte. Skojar du med mig? Det är jättestor skillnad. Driver du? Vänta, vart är min andra kopp? Så, kolla på det här. Jag tyckte det var jättestor. Nej, men vart är min andra kopp? Ja, men du är klar nu. Alltså, du... Nej. Men ge nu, ge nu. Okej, här. Här är din andra kopp om du vill jämföra. Det är helt... Oh. Vänta, vänta. Vilken var den första? Fan, ingen var god. Nice! Spillde jag? Och jag är den klumpiga, va? Ja, men jag... Du kan ju inte bara... Här är din andra kopp. Hur fan ska jag veta? Spilla mycket. Ja, du spillde allt. Ja, jag vet vad jag tror. Och jag kommer förklara mig sen. Okej, den första. Om den var billig, upp med handen nu. Okej, du kan ta ner handen. Och du också. Ja, det var fel. Den första var dyr och Alpsig hade rätt. Jag laddar med dig. Nej! Va? Ja, det var bara du som ryckte pannan. Alltså, men ändå. Det här smakar, ja, det här smakar vatten. Nej, men alltså, grejen så här. Jag tyckte inte den här var god. För ni såg ju själva vad jag gjorde. Så fort jag drack den här så gjorde jag en tumme ner. Hur, bara, visste, hur visste du att det är den där som är dyr? Vänta, den första var dyr. Mm. Ja. Men det var... Nu har du aktat lite. Det ju... Alltså det är fortfarande ärligt, det var inte god. Det var inte gott kaffe. Alltså jag tycker det luktar typ gott. Men... Alltså det var så här helt okej kaffe. Jag tyckte det var absolut inte det var... Jag säger bara, det här smakar vatten. Det är, ja, alltså... dos blandat också, det är det. Det är rätt. Och man ser ju, om man kollar på den. Det här är ju dyra kaffet. Det ser man ju på dräkten. Ja, ser... Jag ser ingenting, för min är tom när jag spillde ut hela. Men du ser ju linjerna på kaffet, alltså i hörnen. Så är det ju liksom ljust. Så att det är som en ljus linje. Ja. Men nej, jag tyckte fan det var inte alls något, alltså, eller det var ju skillnad, men det var inte särskilt gott. Ja, det här så var det, jag trodde att det skulle vara fett is alltså. Ja, nej, alltså det är bra kaffe, men det är inte så här wow. Det är roligare att testa det här, för grejen är så här, hade man testat riktigt bra kaffe, då hade man ju så här på sekunden. Det här är ändå mycket svårare. Vi har nu kommit till den sista rundan, och jag vet, jag har gjort en runda mer än vad jag har gjort nu, så... Du är kingen, eller? Men jag är konung, exakt. Kingen här, precis. Det här är en luktvariant, så ni kommer inte få smaka någonting nu. Jag var... Ja, är det här special edition? Det här är en special edition, och jag kommer att öppna dem här nu. Så vi ska se vilka som luktar dyrast, eller? Det vi har nu är... Vi har två olika Wonderbuns, eller Wonderbuns. Vad är det? Jaha, vad fan är det? Ja, doftgranar. Doftgranar. Ja. Exakt. Och ni ska få ni, det är en är dubbelt så dyr som den andra. Och jag kan visa så här. Men är det samma doft? Det vet jag inte. Okej. Okay. Så vi har båda, för de är från samma butik. Alltså jävlar vad det börjar lukta. Ja. Båda är från Biltema. Båda är från Biltema. Det ser man till och med på den här. Okej. Okay. Så den här kostar Den här kostar så här mycket. Ni vet att man kan få utslag av Wonder. Och den här kostar så här mycket. Så det är mycket prisskillnad. High end Wonderbaum. Så vi gör så här. Alltså jag bara Alpsig. Du får börja. Ge han ena, du får börja. Så ger du mig den andra. Nej, det var inget.
jävla på den. Ja. Alltså, alltså håller man det tillräckligt nära näsa? Alltså, det är som ja, att... se till när det luktar klart. Ja, det här var fan. Ja, problemet med Wunderbaum doftar ju ap mycket. Tar du den också? Det här är ju billiga. Ska jag börja säga åt dig också? Ja, men fan! Alltså jag tycker såhär, så alltså, ja. Vill du att din bil ska lukta äckligt? Nej. Och sen, man sätter inte de här i bil, alltså. Ja, sen den här också. Jo bror, det är för ströget. Du måste ju böta dem, så in i Wunderbaum. Men alltså det är hela typ. Man måste ju fylla okay, bilen med Wunderbaum. Har du tänkt klart? Annars har man inte riktigt bil. Har du tänkt klart? Jag har tänkt klart. Okej okay, grabbar. Du kan ju säga så här. Ni kan få ta av er om ni vill. Det här är det jag luktar på. Och jag kan säga så här. Den här, den var dyr. Jag kan säga så här. Biltema Merchant, det kanske kostar lite ändå. Nej, jag kan eller säga så kostar de lika mycket. Nej. Okej, okay. Var korven dyrare än den här fjärilen eller vad fan det är? Räck upp en hand. Ah, fan vad svårt. Grejen är att fjärilen skulle kunna vara så här. Nej. Jag tänker samma, jag tänker samma. Ja, nej. Men jag är låst. Är det på tre tvätt eller? Räck upp handen nu. Okej, okay. Om den här andra... Nej, ska vi... Okej, okay. Ja, då kan jag säga så här. 3, 2, 1 tar vi massorna. Vi... Ja. Jag kan säga så här. Ja, det är det. Nej, lyssna, jag kan säga så här. Vad gjorde du? Jag säger inte vad jag säger inget. Jag säger inget. Jag kan säga så här. Vad tror ni den här kostar? Den där? Ja, vad tror ni korven kostar? 5 kronor. 49 kronor. Båda fel. 39 kronor. Den här kostar 15 kronor. Ja. Och den här? Den kostar 30 spänn. 30 kronor. Så ni båda hade rätt. Ni båda hade rätt. Fan, det är småstånd nu. Fast nej. Alltså du direkt du bara åh det här nej och du den här du bara åh fy fan vad äckligt. Alltså, jag bara, ha, det var nej, det här. Jag bara yes. Det här är stånd. Nej det är typ men, efter så bara fan vad nice. Åh oh, jävlar. Du, den här kan jag ta hem alltså. Jag luktade precis när alla Samuel har fel för inget av det här är Wunderbaums. För det var därför jag reagerade så starkt på den här. För det nej, här jo, är inget jo, av det här är Wunderbaums. Det är väl nej, grön. Det är väl ja. Kolla här. Det är väl en grön. Air fresher. Ja, men det är inte Wunderbaum. Ja, vad är det här då? Ja, det måste vara en jul. Det står ju här, new car. Men då, här, new det car. Här, det är så här de ska se ut. Samuel är helt deluded. Det är så här de ska se ut. Jag vet. Ja, och så ska de hänga. Vad står det här? Jag tar den här till morsans bil. Det får de lägga över. Men vad den här så luktar så fuck. Men alltså sen, du ska inte ha såna här i din bil. Alltså jag hade aldrig stoppat in såna här grejer i min bil. Nej, inte. Ja, fast... Fast jag trodde när jag doftade på den här att den doftade, eller var dyrare. För den doftade, ja jag vet inte. Ja, den doftade mer liksom seriöst bra skit ja. Liksom. Sen finns det ju de som har typ såhär 20 stycken av Wunderbaums ja, på nej, samma... Nej, ja, nej, exakt. Du vet, var inte en sån. Jo, då kommer du tappa hjärnceller. Nej, jag kan inte andas i de bilarna. Okej, okay, så efter räknat lite så kommer vi fram till att ni två ligger på en delad första plats. Jag fick 2 poäng, ni fick 3 poäng. Och då räknade vi inte med den här sista rundan. För att det här var bara en bonusrunda. Alltså en rolig grej. Vi räknade inte med den här. Så... Men även om vi räknade med så hade det blivit lika ändå. Ja, precis. Så jag har 2 poäng och ni har 3 var. Och jag säger bara så här. Eller vänta, vi skickar det till juryn som ska utvärdera vad vi ska göra med det. Sten, sax, påse, man kan bara ha en okay. Vinnare, man kan inte ha flera vinnare. Det är sten, sax, påse. Ja, tack! Ja. Ingen jävla, ja. Okay. Sten, sax, påse. Nu la någon armbågen när du dissar igen. Ja. Men kom. Okej, okay. Fram med händerna. Nej! 3, 2, 1. Sten, sax, påse. Vi har en vinnare. Det är till 1, det är till 1. Det är alltid till 1. Ja, det är alltid till 1. Nu river vi det här stället. Hejdå. Nej. Det var inte jag. Tack så fan för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like. Prenumerera på kanalen om du är ny. Tack för att ni vill vara med och vinna med mig. Nu jävlar ska vi grilla. Och det är ovanligt. Man grillar aldrig när man är som är. Men det får ni inte se i videon. Nej, ni måste adda Samuels Snapchat för att få se det. Nej, ja, följ med på Instagram. Samuel, nej. Sampe vet på Instagram. Där grillar jag mycket jävla mat. Tjena.